Ah, konkret, det. Det får lov. Neon och glossies kom fan tillbaka. Bara en ny rave, samma gamla dop, samma gamla fruktfar, samma gamla mod. Så är sängare en dam och vad det blir som. Seriöst, denna tusen till slitsom. Det är bara hypp nu, för det är hypp nu. Jag är bara tjack nu, för jag lagar rap nu. Jag lagar rap nu, shit jag lagar tack nu. För alla en mörder som Stellan och Hector. För alla en mörder som Stellan och Hector. Stellan och Hector. För alla en mörder som Stellan och Hector.